igen. Idag är det 13 jul, lördag här, 6. Och klockan är redan typ 12 nu, lunch. Vi har redan varit uppe och gjort massa grejer. Vi har hästarna är ute och har fått frulle och dylikt. Och sen så blev jag lite stressad här för jag ska köra Tia till tågstationen här i närheten. För hon ska till en kompis och sova över i helgen här. Så att vi har varit iväg och gjort det. Och nu sitter jag och Mattias här och ska gå ut och fixa lite. Jag ska gå ut och mocka så det är klart. Och slänga ner hö och sånt. Och sen så ska vi ta ut fyrhjulingen och harva ridbanan. För den har blivit alldeles för hårdare ute efter allt regn. Så det har typ packat sig extremt mycket. Så vi ska se om vi kan slänga på en tyngd och försöka och harva ut det lite grann idag hade vi tänkt. Eller hur? Mm. Vad har vi mer för plan då? Typ. Va? Det var det eller? Ja. Sen var mamma jättesnäll och köpte en sån här klippmaskin till hunden som jag sa. Så att jag har tagit ut den istället men jag har inte hunnit klippa Zätas huvud. Så jag tänkte jag ska göra det lite senare när han har kommit in idag och se om den klarar av det överhuvudtaget. Jag måste utvärdera det annars får ni lämna tillbaka den. Det markerar vi liksom. Om det går eller ej. Så det jag ska göra idag med det. Och sen har jag jättelust att köra in till Netonet. För Netonet har öppet idag. Fast alla andra affärer har stängt. Så de är öppet till 18 idag. Och köpa ett. För jag filmar den här andra Canon EOS M10. Den här som ni har sett innan som ni är berömda i bilden. Så att jag tänkte att jag skulle ha ett stativ till den här nu. För att om ni märker så blir jag lite trött i min arm. För den är rätt så tung att hålla jämfört med min andra blockkamera. Så jag skulle vilja ha ett sånt här rörligt stativ till den. Så vi får se om vi pallar och kör in och fixar det till den. För jag tänkte att jag skulle filma lite med det. Och sen ska vi gå ut och gå med hundarna. Så var det. Vi ska gå ut och gå med hundarna. Vi dammar en liten sväng. Släppa dem lös där. Ja, vi får se mer helt enkelt vad som händer här. Så att, vill ni kika vidare vad vi hittar på idag så är det bara att fortsätta titta. Och nu ska jag ta och ge mina hästar lite lucern här och mineraler. De får det i boxarna. Klart, tänkte jag. Oj, shit vad den fastnar i vanten. Det var inte den bästa. Ha till den vanten. Det var lugnt så här. Oj då. Vad hemskt vad den fastnar i vanten. Sådär, lite mineraler. Vitaminer, alles. Så. Ska vi fixa det? Så, nu är det klart. Nytt spån. Mat i boxarna. Mockat, sopat. Rent i stallet. Nu ska jag se om vi kan få igång fyrhjulingen snart och ut och hava lite grann tänkte jag. Ska se. Jag ska plocka ut lite hundskit på gården och så kan jag säga. Vad skäller du för? Vad är det med dig? Skäll inte. Nej, gör man så? Nej. Jelix, ligger du över? Nej. Så kallt så att
Jag tror jag går och värma mig och nu ska jag tänkte jag att jag ska göra frostingen här. Jag ska ta lite frostingen till mina såna här cupcakes som jag inte hunnit göra än. Så att, nu ska vi vispa ihop det, tänkte jag. Vi ska ha 50 gram smör. Åh oh, gud, det var faktiskt så. Ja. Så, nu ska vi se. Vilken här. Då är den. Fjorda och sidan. Och sen den som ska i där. Nu ska vi se, vi får nog efter det. Nej, vi får nog banka den här lite grann. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Vad gott? Vad är det? Jag har inte mjölk tänder. Han har ett problem med sina tänder. Nej, jag vet inte. Brasa, brasa, brasa. Nu är det kallt här i vårt hus. Jag får se om någonting, eller? Ja, ah, mysigt när det knästrar. Här är så kallt. Eller vad sa du, Mattias? Fryser du? Mattias har varit ute och... Vad har du gjort? Harvat, ja. Ja, jag vet. Mattias har varit ute och harvat ridbara nu, för jag hade en granna att vi satt och fikade lite med våra cupcakes. Så de har suttit ute i kylan i minusgrader och harvat nu. Så vi har fått ut materialet rätt så bra, va? Mm. Så vi kanske harvar lite mer morgon, eller? Och sen har han varit ute och lagat hagar. För ett par hästarna hade rätt ner. Massa linor och sånt. Så vi får sätta på strömmen där morgon. Vi hade inte strömmen på. Yes. Och nu håller jag på att fixa lite kvällsmat. Blir lite snabb. Lite korv och lite såna här pommes. Inte pommes men typ med såna här i ugnen. Så ska vi bara ut då. Jag skulle egentligen ut och fixa. Till Zäta ju. Jag skulle ut och sköra klippmaskinen. Men jag vet mig skönt om jag gör det imorgon bitti. För jag fryser massor. Jag är frossad så det är kallt. Det är mer visst att det är kallt. Åh, det är ingen varm. Man kan inte göra någonting då inte. Så nu ska vi ha en varm brasa istället. Vi kanske ska kolla på en film eller någonting. Det får bli så lite lördagsmys. Lördagsmys får det bli. Så. Nu blir det lite snabb lördagsmat. Nu klipper jag ner lite vanlig vidokorv. Och ska vi göra lite annat till det. Ska jag gå på den här bara i små bitar. Snabbt och lätt. När man inte orkar göra något överilat. Gick du att äta eller? Enkel mat. Det kan du äta men inte sån här. Nej, men du kan ju äta den andra. Jag är lite pillig. Mm. Men korv äter du väl? Ja, det är gott. Mm. Men det var bara det där. Så, nu sitter jag vid vår nya kaffemaskin och ska försöka göra en kaffelatte till mig själv. Liknande espresso. Jep. Så nu har maskinen varmt upp. Jag kan varma den lite med glaset. Och nu ska vi ha lite bönor till att börja med.
har jag precis malt kaffebönor här och nu ska jag trycka till i mina bönor här. Den sätter vi in den i maskinen. Nu ska vi försöka göra en kaffe latte. Det heter försöka. Vi är inte färdiga med detta än. Det tar tid att lära sig att brygga kaffe. Det är en konst att brygga kaffe, sa de. Så, nu ska vi sätta på en enkel espresso här. Ska vi se. Jag ska nu få mycket tryck på den. Lite långt där om, men det kommer. Så, ska vi se. Vad som händer. Jag tryckte den är lite för hårt, va? Tar inte det? Eller? Kanske inte. Så, kan man titta här hur det ser ut. Där. Och där är lite sån i stort. Jo, det är så fint. Kolla här. Har vi det fina över där. Nu tar vi en enkel espresso och sen så brukar jag ha lite smaksättning här utav hasselnötssirap. Skitgott. Espressos egen. Tar man en liten dutt av den. De har ju massa olika smaker men den här tyckte jag var jättegod så det väljer man efter smak och tycke. Och nu så ska vi då komma till det svåra momentet och det är att lära sig skruva mjölk. Och det går mindre bra men jag ska ge mig på ett försök här. Nu gör jag. Tycker jag. Nu ska vi se, jag rullar ut den i det läget. Se om jag kan skruva någorlunda. Man ska ha biten typ ner down i. Ja, det var bra. Så, kör igång den. Jag tar bara igång lite. Egentligen ska den ju till och med ånga ut lite innan du börjar. Ska du? Ska vi se här. Nu är den lite för långt ner, så nu skummar den inte riktigt kanske. Så ska den inte vara. Så. Nu ska mjölken skumma upp. Kanten. Nu lägger vi ut den lite grann. Och när vi inte kan hålla den längre. Det blir lite. Det är för långt in. Så. Nu så den ska räcka ungefär. Men det var så riktigt tunna för jag hade den i botten. Så jag kan inte flytta skålen. Men. Då ser man den stora luftburen. Så ska man banka bort dem så den försvinner där. Flesta av dem ska bort. Alla små, de här stora burarna ska bort. Ja, det är inte så tosigt. Nu ska man snurra runt svarvlaren innan man serverar den. Så man får lite bubblor så man får hålla på så här tag så man får upp skummet lite. Sen ska vi hälla i det här lite fint. Ja, man ser kanske inte. Problemet är bara att när jag gör ett sånt fint skum så får jag inte ens i skummet. Men vi ska prova. Skummet kommer på slutet och så ska man kunna göra ett hjärta, men vet ni vad? Det duger med det mönstret i början när man inte är specialist. Lindas egna mack. Så. Skummet. Så som en kyckling. Ja. Jag gjorde en kyckling. Nej, delfin. Så kolla. Så som en delfin. Ja, lite mönster på det i alla fall. Det tar tid att lära sig och vill man då vara extra onyttig så köper man färdig grädde. Så. Men ni ser ju att jag har fått till lite skum här, jag är riktigt nöjd. Jag kan säga att det är konst att brygga kaffe, det men får inte lätt. Så. Grädde på moset och sen vill man vad jag vill ha. Jag vill ha kanel. I love kanel. Voila! Kaffelatte à la Linda! Tycker ni?
Det är inte dåligt. Va? Mönstret kommer snart. God kväll i stugan. Nu är klockan 8:30 hos mig redan på kvällen. Ja, nu ska vi snart kolla på en film tänkte vi. Och det händer inte så mycket mer. Men jag fick inte gjort, jag har inte behövt klippa han på Zäta. Och jag har inte, vi skulle tycka om hundarna idag, men det här vet inte riktigt heller. För det tar lite tid allting idag. Så att jag känner att jag kör på i en vlogg imorgon också söndag. Men jag tänkte att jag skulle ta någon dagens fråga innan jag avsätter. För jag har några stycken här. Det är några som frågar, vad är dina mål med hästarna 2018? Love you. Det är Alma Holmqvist som frågar det. Älskar dig med. Mm. Och ja, målet är ju nu att tyvärr så har mina hästar haft lite vintervila här, som ni nog har förstått eftersom inte vi har gjort videos och så här lite. Så att tanken är nu att jag ska fixa till Zäta lite och sen så håller han på att gå igång lite i skrittmaskinen här nu. Och sen ska han linas lite och sen ska han igång och motioneras. Men jag kommer bara precis hålla han alltså över vintern bara lite igång nu. Det kommer inte bli någon super, så att han kommer bara hålla sig igång lite. Och kontan kommer jag börja med också bara hålla igång lite för att bygga lite muskler på honom. Och sen checkmate är väl meningen att Thea ska också bara hålla igång. För att det är så här nu, om jag har förstått det, så bor ju Thea och sin mamma varannan vecka också. Så att hon är ju hemma här bara en vecka och borta sen en vecka. Så det blir lite stopp där med checkmate varannan vecka. Så vi ska se lite hur vi löser detta här nu framöver med ridningen och så liksom. Så vi har inte riktigt något svar på det för tillfället. Mer än att han får gå och skritta lite om vi har någon som kan motionera han och hjälpa till. Men vi har inte kommit så långt än, men vi håller på med det. Så att det är lite planen för tillfället i alla fall, att bara hålla igång dem liksom. Så får jag komma med mer konkret om det sen. Och nu ska vi se här. Ja, sen har vi Emma Jappe som skriver: god fortsättning fina Linda och äntligen en ny vlogg. Som jag har längtat efter din härliga energi och dina fina djur och familj. Låter spännande med allt nytt som händer på gården, ska bli kul att följa. En liten dagens fråga eller undran också. Skulle vara jättekul om du kunde göra en vloggvecka. Massa av kramar och kärlek till er. Mm, kramar och kärlek tillbaks till dig Emma. Jo, visst kan vi göra en vloggvecka. Jag känner liksom att jag vill bara gärna ha lite tid att lägga upp planen på en hel vecka. Det är så att jag jobbar fortfarande på firman på kontoret, men jag jobbar även som undersköterska några dagar nu i januari, där jag får gå upp väldigt tidigt, köra väldigt tidigt och komma hem väldigt sent. Och de dagarna känner jag inte att jag känner för att vlogga helt enkelt, för det, händer inte så mycket de dagarna. Så att jag ska försöka planera kanske inte kommande vecka, men kommande igen kanske. För att kommande vecka jobbar jag 2 dagar i Örkelljunga. Och då blir det liksom, ja, det blir lite så här, inte så kul att vlogga den veckan. Det händer ju inte så mycket då liksom. Så att nästa vecka igen kanske kan vi köra det. Så jag ska försöka få in den vloggveckan. Och sen så är det Tyra Nordström som frågar: tar du alltid ut och in hästarna varje dag eller brukar någon annan göra det? Vilken tid brukar du morgonfodra och kvällsfodra? Det var en jättebra fråga just nu för tillfället, för att nu har vi liksom fullt stall och vi har Louise också med sina hästar här. Och det är också så att när Thea är borta den här veckan och är hos mamma, då jobbar även Louise borta, för hon har ett jobb på en båt. Så att både Thea och Louise kommer att vara borta ungefär varannan vecka. Och grejen är att då har hon en kompis som heter Caro, som ni också kommer att få se framöver, som är och hjälper till med hennes hästar här den veckan. Som och mockar och så till hennes hästar när hon är borta. Planen är att jag brukar försöka och morgonfodra vardagar när vi har skola och jobb och sånt. Nu har det varit lite såhär sådär liksom. Vi försöker hålla rutin, men vi bryter också på rutinerna när det är ledighet faktiskt. Men annars så brukar jag fodra 7:30 på morgonen på vardagar. Och jag brukar nattfodra fodra vid 8.
Det är typ de tiderna jag brukar ha. Och sen när de har käkat färdigt så tar jag ut dem. Och det kommer bli lite så att de dagar jag jobbar örtligen är inte så många dagar till i januari. Men jag, när jag gör det så kommer jag att fodra som vanligt vid 7:30. Sen måste jag köra iväg. Och då kommer Karo att hjälpa mig att komma vid typ 10 och ta ut hästarna de här få dagarna nu i januari. Annars som nu på helgen, då fodrar jag kanske vid 9 och sen tar ut dem direkt när de har ätit. Så på helgen har vi lite så, lite senare tider så vi får någon sommar då och då. Men annars hjälps vi åt lite grann. Ibland är det ju så att när Thea är hemma så kanske jag fodrar, hon släpper ut. Eller hon fodrar och jag släpper ut. Så att vi hjälps ju ofta åt här hemma. Och likadant när Louise är hemma så blir det kanske att jag fodrar. Det är oftast vi som fodrar liksom, för vi, ja, tidigt. Och sen hjälps vi åt att släppa ut, eller så gör hon det, eller så gör jag det. Så att den som släpper ut är lite olika liksom. Men annars försöker vi till vardags hålla 7:30 i fodring, morgonfodring. Jipp! Hoppas ni blir lite klokare på där hur det ligger till. Det kommer ju bli lite så här nu eftersom vi är fler i stället. Men visst, det finns ju här gud andra ställen som har hur många inakkorderingar som helst. Så det är ingenting som är konstigt alltså. Ja, och sen har vi, ska vi se här... Ja, sen har vi Sofia som också har lite videoförslag här. Nummer 1, kan du göra en video där du visar alla utrustning till hästarna? Till exempel benskydd, träns och så vidare. 2, kan du göra en video där du visar alla schabrak? Skulle vara superkul att se. Om du kan försöka lära någon ut vid dina hästar tricket puss när du säger puss. Ska hästarna pussa dig med mylen? Gå säkert att googla tricket och sedan filma det. Ja, jag har ju någon video ute redan där jag visar vår utrustning. Men jag kan göra en alltså jag kan göra en separat video med bara utrustning. Och jag kan göra även en video där vi visar alla på baken. De kan jag göra nu inom kort. Men det här med att pussa milen, ska jag vara ärlig så är jag lite, alltså jag har inte riktigt tid att hålla på med det. Så att vi får se hur det blir med det. Jag har inte tid till att göra, alltså lägga tid på att träna ut det riktigt nu. Däremot så brukar Mattias ge godis till Säter munnen och han brukar få många pussar. Så att jag kan visa det i en video till att börja med. Om det duger så länge. Ja. Ja, och sen så fick jag tips här, Klara Höglund. Ett tips är att skriva hur mycket klockan är i klippen skulle vara kul. Jag ser att det är många YouTubers som gör det. Nu har jag försökt här, jag kan säga att det är en grej som jag kommer glömma. För att jag är lite snurrig, men jag ska försöka att säga tiden ungefär i alla fall. Även om jag inte hinner skriva den på redigeringen så ska jag försöka att komma ihåg lite under dagen och säga tiden. Så att ni ändå har lite perspektiv vad som händer liksom. Ska jag försöka göra. Och så är det Lis Westerlund som undrar, kan du göra en video där du berättar om dina hästar och planer för året med dem och så vidare. Jag tänkte även att vi ska göra en, i en vlogg kanske så ska Louise få gå in närmare också. Så ni har lite koll på dem som jag sa, de hästarna. Hon ska få förklara lite vad hon har för plan med sina också. Lite så kan ni höra det, för det står ju inte jag för vad hon gör med sina hästar liksom. Jag tänkte att det kan vara intressant nu när hon står istället. Och så kan ni få höra lite vad hon... och så har att säga om det hela med sina. Ja, men okej. Nu har jag kört i alla fall några dagens frågor där. Jag tänkte kunna lägga bara mat av några stycken. Och sen som sagt så kör jag på imorgon söndag också. För att jag känner liksom att ja, jag fick inte gjort allt vad jag skulle. Så jag tänkte att jag kan lägga bara ta typ av en helgvlogg liksom. Sen har jag även en fråga till er som ni gärna får svara på. För jag känner så här, ibland är vi väldigt stressade. Fokus, tack. Väldigt stressade och känner liksom att ja, man jobbar ju också. Vi har ju alla hästar på fritiden. Alltså, vi har ju inte det här som arbete alls. Så att man har ju jobb och man har annat och det är skola. Så tänk att ibland börjar jag filma och så filmar jag några stycken på en dag. Och sen så får jag ingen helhet och så bara skiter jag lägger ut det. Så jag har frågat er, om det blir så att jag liksom sparar material men känner inte att det blir en bra dag. Vill ni att jag i så fall lägger ihop de här klippen och gör till exempel en veckovlogg? Om vi har väldigt mycket att göra istället för att jag inte filmar alls, så kan jag lägga ut lite på måndag, lite på tisdag, lite på onsdag, lite på torsdag vad vi har gjort under veckan.
Och så lägger jag ut en veckovlogg istället, så får ni ändå se lite vad som händer. Jättetacksam om ni kan kommentera om det är något du skulle vara intresserad av, istället för att jag bara struntar i alla klipp jag har filmat. Om det är roligt att se kanske en veckovlogg, om vi liksom har för mycket att göra, så vi känner att det blir varje dag. Men då kan man bara ta något snut varje dag, så ser ni ändå under veckan lite vad vi har gjort. Kommentera gärna vad ni tycker om det, om det skulle vara någonting, istället för att ni inte får någon video alls i så fall. Så jag är skittacksam om ni kan liksom säga vad, eller något annat förslag på det. Nej, Johannes, inte med Valle. Ja. Men om inte annat så syns vi imorgon, söndag, och det är alldeles strax om en liten stund. Så syns vi snart igen. Hej så länge! Hejdå! Sätta i stället. Klockan är typ 12. Alla andra hästar utan har kommit in igen lite sväng. Nu ska jag se om jag kan klippa det här hemska huvudet på dem. Med den nya klippmaskinen. För han är rätt känslig. Sen så ser han för jäkla ut i manen. Jag har låtit den vara med vilja för att kamma ner den. Så jag ska klippa av den nu också. Nu får vi se om vi kan klippa det lite snygging. Och så lite på benen. Mm. Feeling the sun in my face, it's so well needed. Life will take care of the rest. Biking alone in the sunset, through the canal, so the mindset I need it. Yeah, I need it. Oh, let's freeze time, gather around, watch the sun go down. Oh, in summertime. Jag tänkte vi äter pannkakor. Ja, jättegott pannkakor. Gott med socker på. Ja, det är faktiskt gott. Mm. Det är då jag satt socker på. Mm, jag har satt socker på. Nu är det bara din. Så nu ska vi äta massa onyttigt, men ja, gott. Ja, men det är nog gott. Ja. Vad ska vi göra sen? Klä på oss ut i det fina vädret? Ja, vi ska faktiskt gå till gå med hundarna till vad kallar det? Till dammet. Du kan väl kolla så du är med i bilden. Ja. Se. Hur går det? Ja. Nu ska vi inte gå till dammen. Vi har grimmor på våra grannar, för de är rätt starka. Och de, vi går inte ut i koppel så mycket, men de springer rätt så lösa. Så får man skylla sig själv, för det blir lite så här extra jobbigt när man ska ut och gå med dem. De tycker att de är sina grimmor. Det tar lite tid innan de har släppt den här liten sväng. Men jag tycker att Bebbe går jättebra nu. Han börjar vänja sig vid sin grimma. Ja, lite grann. Sådär. Jag tycker faktiskt att de var duktiga hundarna ändå. Alltså de är irriterade på grimmarna, men de har inte liksom slitit framåt. Jag gillar mer Bibi, mer aggressiv än Helix. Helix är snällare, så jag kan klara mig här med det. Ja, han lugnar. Explain those. First of all, we're just going to watch the drone as normal. Get our subject in frame. I'm pretty sure the fan. Så nu är vi på väg in till Annette och ska fixa ett stativ vi har pratat om innan. Jag tror vi ska kolla lite grejer till vår sån lilla drönare också. Vi ska se om vi kan hitta någon mikrofon eller något liknande till den också. Så nu sitter vi i bilen och har varit på Annette och nu har jag den vita Canon med mitt nya stativ i handen. Det var faktiskt jättebra. Nu kan man ställa det på bordet. Man kan sätta det runt en box. En box. Ja.
vad man än vill. Så nu kan jag hålla den här handen och komma upp lite mer. Jag tyckte det kändes helt okej där nu. Så. Super duper. Vad ska vi nu? Va? Ner till havet och filma lite med kameror och drönaren. Testa lite inställningar på det läget lite, tänkte vi. Ska du säga hej, Johannes? You can tap on the platform of your choice here. Nej. This video, we'll have a Facebook. Han köpte godis på nätet. Ja, och Nocco. Yes, men vi syns nere vid havet helt enkelt innan det blir mörkt. Så, nu är vi framme nere på parkeringen vid havet här. Jag tänkte att skulle passa på att visa en sak här. I det huset där har jag jobbat en gång i tiden. Heter Fullriggaren. Där har jag jobbat en gång. Va, Johannes? Ja, jag visste inte det. Jag är lite nockbörd. Jag drack lite här första gången jag dricker nockbörd. Jag har inte så himla god smak, men det får jag liksom. Men det är nyttigt att dricka i alla fall. Jag visste inte om det är nyttigt. Jag tror det är dåligt. Nej. Hela kranen till nockbörd och allt. Han har nockbörd i fingrarna och allt. Hur går det? Forgot that feeling, the sun in my face, it's so well needed. Life will take care of the rest. Biking alone in the sunset, through the canal, so the mindset I need it. Yeah, I need it. Oh, let's freeze time, gather around, watch the sun go down. Oh, in summertime. God kväll i stugan igen. Nu, jag vet inte vad klockan är här nu. Hon är 8:30 igen. Så alldeles strax. Nu ska jag strax göra kväll. Så jag tänkte att jag får bara sluta den här helvloggen här nu. I alla fall. Jag hoppas att ni fick. Nu fick ni lite material att titta på i alla fall. Vad vi gjorde lite helgen här. Nu ska jag strax hoppa i badet. Tvätta håret och... Yes, lite annat. Så imorgon är det jobbdag igen. Så vi får se lite vad det blir för film här next. Yes, men om du inte redan prenumererar så gå gärna in och gör det. Och glöm att trycka på den lilla klockan så får ni en påminnelse varje gång vi lägger upp en film så ni inte missar någonting. Och tyckte du om den här helvloggen vill se fler så tummar gärna upp klippet så jag vet. Och så glöm inte att kommentera vad ni tycker om det blir stressigt om jag hellre ska filma lite så vi gör som hel vecka än att jag inte lägger ut materialet alls. Kommentera gärna vad ni tycker om det. Och sen ska jag försöka lägga ut lite filmer här efter önskemål nu som har kommit här på kommentarerna. Så jag ska försöka lösa det nu här nästa också. Yes, men till nästa gång får ni ha det bästa allihopa. I love you. Mm. Hej då!